Mina barn, jag vill att ni lyssnar på mig. Jag vill att ni inte ska frestas att falla i de fällor som man så lätt kan frestas att falla i. Och jag pratar om dem som handlar om självtillfredsställelse av mer bekant, kollektiv och tävlingsinriktad karaktär. Om du någon gång har sysslat med självbefläckelse, då vill jag att du nu ska lyssna till min väckelse. En handtralla i grupp någon gång, det stör väl inte Gud. Men när det gäller sonen hans, så finns där ett förbud. Du ska halleluja bulle med Herren Jesus Krist. För Jesus är vår Herre och han kommer aldrig sist. Så säger var apostel och var evangelist. Du ska aldrig runka bulle med Herren Jesus Krist. När Satan runka bulle med Herren Jesus Krist, han fuskade som vanligt och nyttjade sin list. En klänning bara han fäste på var Herren Jesus stad. Men den flägg av och bullande fick Satan äta upp. Du ska aldrig runka bulle med Herren Jesus Krist. Till Jesus är vår Herre och han kommer aldrig sist. Så säger var apostel och var evangelist. Du ska aldrig runka bulle med Herren Jesus Krist. Petrus han kom trea, Marcus silver fick. Judas han kom allra sist, sen gick det som det gick. Så säg, vad har ni lärt er utav denna melodi? Att aldrig blanda kaffebröd med sin melodi. Du ska aldrig runka bulle med Herren Jesus Krist. Till Jesus är vår Herre och han kommer aldrig sist. När du sedan står där uppe på Herrans första kvist, är det mycket som är oklart, men vi vet det visst. Kristus är vår största viktning i ekvilibrist. Du ska